Jag heter Petter Frisén och kommer som sagt från en myndighet som heter Riksantikvarieämbetet. Och det är vi som tack, leder och kan man väl säga framförallt stödjer arbetet med att bevara, använda och utveckla kulturarvet. Vi fördelar bidrag, vi utvärderar och vi utför tillsyn enligt kulturmiljölagen bland annat. Och det är jättekul att få vara här och prata med er idag i Lycksele. Det är ju så då att vi konstaterar i den här rapporten att kulturarv har en stor betydelse vad gäller turism och tillväxt, vad gäller miljö, men också allas delaktighet i samhället. Och vi beskriver i den här rapporten då kulturarvets betydelse utifrån en hållbar samhällsutveckling. Och på alla områden är kulturarv en kraft att räkna med, säger vi. Halleluja. Och den här indelningen i de här tre områdena är ju alltså ekonomiskt, miljömässigt och socialt är ju allmänt vedertagen, och det är den som utgör på något sätt kapitelindelningen i rapporten, och det är också lite de här tre delarna jag kommer förhålla mig till nu när jag pratar här idag. Jag kan väl säga det att den här rapporten, vi har liksom inte tagit fram någon egentligen ny fakta i den, utan vi har plockat lite, det är ett litet potpurri kan man väl säga av resultatet från våra rapporter, från forskning, från rapporter från andra aktörer bland annat. Och jag kommer också när jag pratar nu att slänga mig kanske lite slarvigt med dels det här uttrycket då kulturarv, men också kulturmiljö. Och jag vet inte, det är ju en hel del människor som arbetar med de här frågorna dagligdags, men det är kanske en del som inte gör det. Så jag kan väl bara kort liksom säga då att kulturarv, det handlar då om liksom alla avtryck av mänsklig historisk påverkan, materiellt och immateriellt. Kulturmiljöer handlar då snarare om liksom den av människan påverkade miljön och är då en del av kulturarvet. Väldigt, väldigt enkelt uttryckt. Men vi gör så att vi... Är det någon fundering på det? I så fall får ni hojta till. Ja, och ni får hojta till precis när ni vill under tiden och ställa frågor och så. Annars så går vi in på kulturarvets ekonomiska värde först. Money talks. Där det då på ett ekonomiskt plan så handlar kulturarvets förtjänster bland annat om att omsätta värdet av historiska platser till en socialt och ekologiskt hållbar turism. Jag kommer återkomma till det. Men det är också så att kulturarvet skapar arbetstillfällen inom besöksnäringen, men även bredare än så för hantverkare, landskapsvårdare, arkeologer med mera. Och i förlängningen så kan vård och förvaltning av kulturmiljöer leda till att en region får en ökad attraktionskraft. Fler flyttar dit, det kommer fler besökare och byggnader och bostäder på en ort kan bli högre. Det finns till exempel i den här rapporten ett exempel från Halland av alla ställen där man har låtit för ett antal år sedan egentligen inventerat alla byggnader i Halland. 130 000 byggnader tror jag eller något sånt där. Och identifierade runt 10 000 av dem som hade ett kulturhistoriskt värde, och sen så kategoriserade man de här 10 000 byggnaderna, jättearbete. Kategoriserade man de här 10 000 byggnaderna att de liksom hade högre, lägre eller högre, mellan och någon form av lite lägre kulturhistoriskt värde. Och så följde man försäljningen av alla de här byggnaderna under ett tiotal år tror jag. Och kunde då konstatera att ja, men det är också så att de här kulturhistoriskt viktiga bostäderna genererar också ett högre ekonomiskt värde. Och det är ju som Susanne sa innan att man kan inte alltid räkna på kulturarvets värde i kvantitativa termer, men det finns ändå ibland en vinning i att göra det. Det är så att en chef på Riksantikvarieämbetet som
berättade för mig någon gång att det kom in en annan kollega till honom som också var lite bedrövad och sa att jag har liksom skrivit det här remissvaret till regeringen, men jag får liksom ingen bra respons på det. Vi har liksom i 10 år skrivit i remissvaret att kulturarvet är så viktigt, men vi får liksom inget, de lyssnar inte på oss. Och då gick det upp för min chef då, det är något som också den här rapporten är på något sätt en konsekvens av, att vi måste börja prata också om hur kulturarvet är viktigt, på vilket sätt är det viktigt, och belägga det på olika sätt. Och det kan man göra genom att prata om det, men man kan också i vissa fall sätta siffror på det. Ja. Turism och besöksnäring. Är det någon som har någon koll på vad det här kan vara för något ställe? Det är inte lyx, eller? Nej. Det är Venedig. En fantastisk plats, säger de som har varit där. Men jag tänkte i relation till den här diskussionen om hållbar turism. Det här säger ganska mycket. Det kommer 30 miljoner turister varje år till Venedig, det är alltså en stad på drygt 50 000 invånare, Östersunds storlek ungefär. Och det här skapar ju problem. Det skapar problem med de värden, kulturarvsvärden som finns i Venedig. De har hotat, UNESCO har hotat med att dra bort världsarvsstatusen från Venedig, mycket på grund av turismen. Det skapar också protester hos de boende i staden. Och liknande exempel kan man se på andra håll i Europa. Det har varit protester i sommar i Barcelona och andra städer. Och varför säger jag det här? Det här är ju inget problem i glesbygden, i Västerbottens inland eller i Norrlands inland. Nej, men det är lite så att jag vill visa på att det finns ett ändå enormt sug efter kulturarvsturism. Och när de här destinationerna, eller i en tid när vi svenskar men också andra europeer turistar allt mer och mer, så börjar de här klassiska, kan man säga, destinationerna på kontinenten bli mättade. Och då finns det en potential för andra för andra destinationer att på något sätt steppa upp. Och kulturmiljöer som erbjuder en, ja, vad ska man säga, utmanande och spännande och lärorika upplevelser är på många sätt och vis en outnyttjad resurs i många delar av landet, men inte kanske minst i glesbygden. Och det är också så att kulturupplevelser generellt står högt på önskelistan om man tittar vad turister vill ha när de kommer till Sverige. Visit Sweden, som är en intresseorganisation för besöksnäring i Sverige, har gjort en undersökning av vad turister som kommer till Sverige googlar på innan de kommer hit. Och då ser man att kulturmiljöer ligger väldigt högt i vad man googlar på, vad man sen också åker till. Och det finns ju flera goda exempel på hur man har i Sverige också använt kulturmiljöer egentligen i det här syftet. Alexandra, min kollega, kommer prata om Bergslagen, sen vi har Glasriket i Småland, Höga kustenregionen här i Norrland också. Vad som är viktigt att komma ihåg när man pratar om kulturarvsturism är ju att det inte innebär egentligen att man måste presentera en, vad ska vi säga, förväntad eller förenklad bild av historien. Utan snarare så är det väl så att det är just den här utmanande och kanske ibland lite till och med obehagliga bilden av historien som kan vara liksom framgångsfaktorn. Jag menar, det finns ju om man tittar på till exempel den kulturarvsturism som är uppbyggd kring koncentrationsläger nere i Tyskland och Polen, så är ju det fantastiska besöksmål, men också med en
väldigt obehaglig historia. Och det finns en hel del att lära där. Det behöver inte bara vara det som turister förväntas få när de kommer till besöksmål som är framgångsfaktorn. Och Sverige är också på många sätt och vis världsledande i att vi har en ganska, i de här sammanhangen, modern historiesyn. Där vi inte bara lyfter fram det förväntade. Det fanns ett exempel, en utställning på Historiska museet som turnerade runt i världen för några år sedan. We Call Them Vikings, som lite gjorde upp egentligen med eller utmanade den här stereotypa bilden av vikingar som krigare och som åkte runt i världen och härjade, och snarare lyfte fram hur samhället fungerade, hur kvinnor och barn hade det och så vidare, och ställde de två bilderna på något sätt emot varandra. Ja, lite kort om besöksnäringen. Vad har vi här då? Jo, det här är en bild som vi tog fram i en annan rapport som vi gjorde för några år sedan, som handlar om hur investerade medel i kulturmiljöer genererar stärkt arbetsmarknad och tillväxt i en region. Och då är det ju en ganska enkel bild egentligen, att man investerar pengar i en kulturmiljö och sen så lockas det besökare till det här historiska besöksmålet, och de tittar här på den här fina allén i det här slottet, och sen så spenderar de pengar vid det här besöksmålet, vilket i sin tur skapar jobb, och köper en ballong där, och besökarna handlar i affärer och bor på hotell och restauranger. Och i slutändan så är det också så att besöksmålet bidrar till investeringar och köper varor och tjänster från lokala företag i en region. Och det här är ju, det är en ganska uppenbar bild, men det kan ändå vara värt att lyfta fram den här bilden och se att men i alla de här stegen så finns det ett ekonomiskt värde som kulturarvet har. Och vi tog fram den här bilden i en rapport som rörde fördelningen av kulturmiljövårdsmedel, där vi kunde då se att de pengarna man pytsade in, de gav mångdubbel effekt i form av stärkt arbetsmarknad och tillväxt. Men det gäller ju även andra pengar som man skjuter till, kommunala pengar eller strukturfondsmedel och så vidare. Men det är också så att kulturarvet genererar stärkt arbetsmarknad på andra sätt. I den här rapporten så tar vi upp ett exempel på en kartläggning som vi på Riksantikvarieämbetet gjorde för ett antal år sedan över alla aktiebolag som på något sätt jobbar med kulturarvsfrågor. Och vi kunde identifiera drygt 1500 aktiebolag som tillsammans omsatte, jag tror det var drygt 8 miljarder kronor per år. Så att det finns mycket. Det här är en stor, om man får uttrycka det, potential som finns i kulturarvet också ekonomiskt. Och skulle man göra om den här kartläggningen och även inkludera andra bolagsformer, inte bara aktiebolag, och kanske tänka de som jobbar mer indirekt med kulturarvet i varumärkessammanhang och så vidare, så skulle förstås det blir ännu mer pengar i slutändan. Ja, det här är ju, det ekonomiska värdet av kulturarvet är lite kanske känsligt att prata om ibland. Men det kan likväl finnas en poäng i att lyfta fram den dimensionen också. Har du några frågor eller funderingar på det här? Eller så kan vi samla det på slutet kanske. För annars så går vi vidare till kulturarvets miljömässiga bidrag, som då till stor del bygger på att kultur och natur har utvecklats i växelverkan med varann genom tiderna, genom att skötseln av kulturmiljöer gynnar biologisk mångfald. Jag kommer att prata mer om det också. Och det är också så att kulturmiljöarbetet möjliggör återanvändning och annan hushållning av material och råvaror och energi. I de fall där kulturmiljöarbetet inte direkt främjar miljön så behövs det lösningar som gör att på något sätt den ekologiska miljön kan samsas med
kulturmiljön, en liksom sån här klassisk, vad ska man säga, konflikt inom mellan natur och kultur är ju vid vattendrag, där de kulturmiljöer som står vid vattendrag, kvarnar, dammar och så vidare, ofta står i vägen för till exempel fiskars vandring, och då har man på många platser löst det här genom så kallade omlöp, så att fiskarna kan liksom gå förbi de här kulturmiljöerna. Så det är ett sätt att tänka lite innovativt i de här frågorna. Ja, kulturmiljö gynnar biologisk mångfald, och det får den här vackra fjärilen representera. Den heter, ska se om jag kan uttala det, Nemosynefjäril. Och det är en hotad art i många delar av landet. Men som har räddats på vissa platser på grund av, vad ska vi säga, kunskapen om hur man hanterar kulturmiljöer. Och då har man gjort så att man börjar titta på, okej, hur levde den här arten innan den började gå tillbaka? Hur, och den levde då i jordbrukslandskapen, i odlingslandskapen, och då börjar man titta på, ja, vad fanns det för brukningsmetoder där? Slåtter, bete, ja, alla olika typer. Och sen utifrån det så har man arbetat fram metoder för att också hjälpa den här arten och många andra arter med den att liksom växa tillbaka igen. Så det, ja, den får på något sätt representera den här biologiska mångfalden som också finns på många andra platser i våra kulturmiljöer förstås. Det finns en stor biologisk mångfald i den så kallade döda veden som finns i våra skogar efter ett mer traditionellt jordbruk, men som kanske inte finns i samma utsträckning i det här mer industribaserade jordbruket som är vanligare, eller skogsbruket som är vanligare idag. Det finns också i våra odlingslandskap, som ju är en kulturmiljö, på stenmurar och så vidare. Och odlingslandskapen är ju, man ska bara titta här i mina fusklappar, 7% av Sveriges yta utgörs av odlingslandskap, och här finns nära hälften av alla våra växter och däggdjur. Alla grod- och kräldjur finns i odlingslandskapet, och hälften av alla insekter. Så att det finns, det är också av vikt att vi fortsätter vad ska man säga, utveckla och ha kvar våra odlingslandskap utifrån en biologisk mångfald också. Här är ett hus. Är det någon som vet vad det här är för hus? Ja, Umedalen. Umeå, en del av Umedalens gamla sjukhus som lades ner på 80-talet. Det var ett av Sveriges största mentalsjukhus fram tills dess. Och Umedalen får på något sätt då representera, jag tror att just det här är, jag läste Paviljongen för oroliga kvinnor, som väl är en diagnos som jag tror psykiatrin har lagt ner nu. Och Umedalen får på något sätt representera då det här återbruket av byggnader, som ju också är en del av kulturarvets miljömässiga värde eller bidrag. Idag inryms ju en massa andra verksamheter i Umedalen. Det finns förskolor och skolor, och det finns vad finns det mer? Det finns ett galleri, och det finns ett spa, replokaler och så vidare. Och då istället för att riva Umedalen så kunde man liksom lyfta in andra verksamheter. Och varför är det bra då? Jo, det är ju för att renovering och återanvändning på det sättet minskar klimatpåverkan. Byggbranschen själva räknar med att den årliga klimatpåverkan för all nybyggnation i Sverige är ungefär lika stor som all personbilstrafik. Per år ungefär 10 miljoner ton koldioxid som släpps ut. Och kan vi då minska den siffran något genom att renovera och återanvända byggnader istället för att riva och bygga nytt, så har vi gjort en stor insats. Men renovering då, kräver inte det också en massa energi? Jo, det gör det ju, men inte alls i samma utsträckning. Vi lyfter fram i rapporten ett exempel från Riksantikvaren
i Norge som är Riksantikvarieämbetets motsvarighet då, som har gjort en jämförelse mellan renovering av en timrad stuga som man kanske inte tänker är särskilt energieffektivt och jämfört det med nybyggnation av ett så kallat passivhus eller lågenergihus och kommit fram till att ja, men i ett livscykelsperspektiv så är det faktiskt så att den här timrade renoveringen av en timrad stuga genererar 8% tror jag, mindre utsläpp. Så att det är liksom ett exempel på att det renovering ibland kan vara effektivare utifrån en miljösynpunkt. Ja, det var lite kort om det miljömässiga bidraget. Har ni någon fundering där? Annars så tror jag att vi går vidare till kulturarvets sociala betydelse. Som ju egentligen är den mest spännande biten kan jag tycka själv. Men kanske också den svåraste att kvantifiera eller att räkna på. Det är så att kulturarv bidrar till att skapa tillhörighet och förståelse för vår plats i tiden genom att erbjuda arenor för diskussion i syfte att låta olika synsätt mötas och utmana varann. Och det är så också så att kulturarvet bidrar till samhällsengagemang, till tillit och gemenskap. Och sen här står det en viktig grej att kulturarv i sig är ju varken ont eller gott. Och det är lite så att kulturarvet som en resurs, det är ju inget som är givet. Det beror ju helt på hur vi använder det. Och på samma sätt så är det kulturarv kan användas i syftet att inkludera, men det kan också användas i syftet att exkludera människor. Det beror helt på hur vi använder det eller hur vi lyfter fram det. Och då är det viktigt att vi lyfter fram goda exempel på hur kulturarvet kan användas för inkludering. Och Alexandra kommer sen nämna en del goda exempel från Bergslagen, från Långban till exempel nere i Värmland där man ett integrationsprojekt där som har varit väldigt lyckat. I rapporten lyfter vi också fram det arbete som sker genom stiftelsen Berättarministeriet. Jag vet inte om ni känner till så är man som det så fint låter ungdomar och barn från utsatta områden erövrade skrivna ordet genom att skriva berättelser om sig själva, ofta i en historisk kontext, för att ja, som ett sätt att som bidrar till att inkludering i samhället. Jättespännande arbete som ni kan googla på om ni vill berätta ministeriet. Ja. Kulturarvets sociala betydelse är alltså svårt att kvantifiera, men inom ramen för den här rapporten så försökte vi ändå på det här sättet genom en enkät tillsammans med SCB som gick ut till ett urval av till ett stort antal personer boende i Sverige där vi egentligen frågade om hur de ser på kulturarvet och kulturarvets roll. Och då kunde vi se genom den här enkäten, det här är bara ett urval av frågorna, att jo, men det är så att medborgarna uppfattar kulturarv som betydelsefullt. Det är så att nära 70% menar att ja, men historiska platser eller kulturmiljöer de ger mig en ökad förståelse för dagens samhälle. Något färre menar att det är en ökad förståelse också för vem jag är som individ. Och sen en majoritet menar också att historiska platser gör att jag känner gemenskap med andra människor. Och det här är ju någonstans, vi som jobbar med kulturarvsfrågor, det här är ju någonstans essensen kan man väl säga i vad vi gör, varför vi gör det. Att höja de här fälten så att det blir mer grönt. Det är ju liksom det vi vill åstadkomma på något sätt. Och det ligger också i linje med den vision för kulturmiljöarbetet 2030 som Riksantikvarieämbetet tillsammans med länsstyrelserna tog fram för något år sedan som säger att alla
oavsett bakgrund upplever att de kan göra anspråk på det kulturarv som har format Sverige. Det är alltså visionen. Alla upplever oavsett bakgrund att de kan göra anspråk på det kulturarv som har format Sverige. Och att höja de här gröna staplarna, det är ju egentligen, det är ju ett sätt att, det är ju en indikator på hur på något sätt alla gör anspråk på kulturarvet. Håller ni med om det? Kanske. Ja, och det leder oss också lite in på den här nästa bilden. Där vi har två personer som står och pratar med varann i någon gammal kontext. Det kan man se för att det är svartvitt. Och det är så att den ena säger, I just hope people in the future are like, what the hell are these things? Alltså jag hoppas att människor i framtiden undrar, vad fasen är det här för saker? Och så står de och tittar på Stone Age där i södra England. Och det här är ju någonstans tvärt emot vad vi som arbetar med kulturarvsfrågor vill åstadkomma. Vi vill ju förstå de historiska spåren. Vi vill ju förstå hur människor levde förr och hur det relaterar till vår egen samtid på något sätt. Att trä den här röda tråden mellan dåtid och nutid och framtid. Det är liksom det vi försöker åstadkomma. Så vi arbetar med att på något sätt falsifiera den här bilden. Och i det här arbetet med att förstå dåtiden och hur det relaterar till oss, då är det viktigt att vi lyfter fram en bredd av kulturmiljöer och en bredd av historiska perspektiv som motsvarar då den faktiska historiska mångfalden av kulturella uttryck och levnadsöden. Det handlar ju egentligen om vems historia vi berättar. Är det den vita medelålders heterosexuella mannens historia vi berättar? Eller får fler perspektiv rymmas? Samtidigt i det arbetet med att bredda perspektiven så är det också viktigt att vi inte... Det handlar liksom inte om att kulturarvet ska spegla eller representera vissa avgränsade gruppers eller kategoriers kulturarv. Att addera perspektiv utifrån kön, ålder och sexualitet till exempel. Det kanske kan spontant verka som en fin tanke, en progressiv tanke, men det leder ofta fel. För vi riskerar att befästa på något sätt olika gruppers kulturarv genom en representation. Snarare är det så att vi breddar perspektiven för att vi alla ska förstå vår historia bättre. Att vi lyfter fram den samiska historien, det handlar ju inte om att samerna ska förstå sin historia bättre, utan det handlar om att vi alla ska förstå den pusselbiten i historien på något sätt. Det handlar om att framställa historien som den har varit så att vi alla kan lära oss. Ja, har ni någon fundering på det? Nej. Tar vi den här bilden som på något sätt summerar lite kort det jag har pratat om. Kulturarvets roll på arenan för hållbar utveckling. Ja, det är ju så att kulturarv bidrar på många olika sätt inom de här tre dimensionerna, socialt och miljömässigt och ekonomiskt. Nu ser man knappt vad det står på den ekonomiska biten, så är det. Men jag har tagit upp en del av de här aspekterna. Biologisk mångfald och återbruk och social sammanhållning och så vidare. Men det finns ju andra sätt som kulturarvet har en positiv påverkan. Och det är säkert en del som vi har missat i den här bilden också. De här tre dimensionerna är ju beroende av varann. Och de positiva effekterna uppnås först när de är balanserade. Jag har ju varit inne lite på de här konflikterna som finns mellan till exempel kultur och natur då vid vattendrag, i utvecklingen av besöksmål. Hur kan vi hitta en bra balans mellan besöksmålet i sig men ändå på något sätt bevara platsens historiska karaktär? Och för att kulturarv fortsatt ska vara en resurs i samhället så behöver
kulturarvet också inkluderas i samhällsprocesser som kanske inte tidigare har ansetts röra kulturarv. Det handlar om ett tvärsektoriellt arbete som det kanske lite framgår av den här bilden också. Och där kan vi som statlig myndighet göra vår del, och regioner och landsting har ett ansvar, kommuner, näringsliv, civila samhället. Vi bidrar alla med våra särskilda kompetenser och erfarenheter. Och i den här tvärsektoriella samverkan så överbryggas också det, vad ska vi säga, sektorstänkande som länge har funnits inom kulturarvsfrågorna. Och kulturarvet kan fortsätta vara en positiv kraft i samhällsutvecklingen. Och det vill vi väl att det ska vara, tänker jag mig. Ja, jag tror jag stannar där.